Den är för liten, Jörgen. Måste upp i helt andra vikter. Jag vet inte fan vad han har för dialekt, Daniel. Han låter inte som en från Arrebro, men han låter inte som en 08 heller. Nej, inte från Sjöbo i alla fall. Nej, det ska gudarna. Han ser ut som han är från Sjöbo. Ja, absolut. Abborrfemman 2020 presenteras av Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Dart, störst på småplock. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Ja, då är dag 3 kommen och utmanarteamet har fyllts på med Team Westin, Daniel och Jörgen, som ju fiskade riktigt grymt förra säsongen. Under nästan extrema förhållanden, speciellt där i slutet när en fick stå och fiska i fören och den andra fick försöka hålla båten i schack i den hårda vinden. Vad känner ni själva om den prestationen och hur känner ni inför årets upplaga av Abborrfemman? Det känns som att vi gjorde ett bra jobb förra året. Vi var lite mer säkra på området så att det kändes som att vi vet lite mer vart större fisk håller sig. Skillnaden mot det här området är att här är det stor fisk typ överallt. Kan man springa på stor fisk. Så att rätt vad det är kan det blixtra till så har man 5 riktigt stora på pappret. Så här kan det hända riktigt mycket saker väldigt, väldigt snabbt. Det är lite skillnad från våra tävlingsområde förra året där det var lite mer stabilt och särskilda områden håller större fisk. Så det här är väldigt, jag tror att det kommer att gå upp och ner väldigt fort för lagen nu. Jag tyckte det var häftigt, den utvecklingen som var under dagen i fjol. Vi fiskade ju jävligt bra får man säga. Vi var ju till och med inne på att bryta vid lunch eftersom vi hade problem med batterier och elmotor det här. Ja. Men vi fortsatte att kämpa och bet ihop och bättrade på den ytterligare. Så vi krossade de andra med mer än 1 kilo tar ett andra teamet. Så det var ju en makalös prestation tycker jag. Ja, det är vi nöjda med. Men jag håller med Danne, detta stället är mer osäkert. Något team kommer förmodligen att springa på en grupp större fiskar. Och då kan det ändra sig väldigt snabbt i resultatlistan. Vi ska göra allt vi kan för att det ska bli vi. Vi har några äs i rockärmen. Helt underbart. Det ser vi verkligen fram emot att se. Ha en riktigt grym dag där ute. Må Poseidon vara med er. Jag hittade faktiskt en liten rolig grej i butiken det här. Måste vara någon ny Abborrfemman-färg på ert bete eller? Jag har faktiskt sett de här förut och skickat till polare. Det är någon jäkla godis som heter Rawbite. De är faktiskt inte så goda som man kan tro. Rawbite är ju godis annars. Ja, det här är det inte. Coconut, enjoy every bite. Precis som våran wobbler. Enjoy every bite. Varmt välkomna tillbaka Danne och Jörgen. Vi ska även ta och höra vad våra eminenta butiker har att säga inför finaldagen. Idag gäller det verkligen att vi levererar. Dag 3 och
Vi måste krossa idag. Vi måste fånga flera stora fina fiskar. Vi måste få en riktigt bra toppfisk för att ta hem det här. Eller ha en chans till att ta hem det här överhuvudtaget. Och vi har ju ett ganska hårt motstånd där ute. Det kan man lugnt säga. Vi har Danne och Jörgen i Team Westin som är nog, har oceaner av kunskap att ösa ur och har naturligtvis förberett sig helt minutiöst inför den här drabbningen. Så de blir naturligtvis jättesvåra. Men så har vi de andra lagen som ligger före oss som också känner chansen att här finns segervibbar. Så de kommer köra stenhårt nu för att ta det här då. Men vi har också chansen och det är det viktigaste. Alla har chansen. Alla har chansen. Ja. Men vi ska ta hem det. Det ska vi göra. Ja. Vi ska ta det så hårt. Så nu din gamla mysgubbe gäller att verkligen kliva i rätt kalsonger. Så sopar vi hem där. Inte dina kalsonger. Nej, för helsike. Nu kör vi. Följ oss ända in i kaklet. Yes. Ja, sitter vi här efter dag 2, fjärde plats. Igen, 2 fjärdeplatser i rad. Inte riktigt nöjda med det. Nej, inte vad vi hade hoppats på riktigt. Vi har fiskat lite vartannat avsnitt kan man säga. 2 bra, 2 betydligt sämre. Men vi har en okej poäng ändå. Vi är inte borta. Nej, det är vi inte. Vi har en chans att ta hem det här. Ja, finns en teoretisk chans att vinna. Sagt, vi ska ta hem det. Vi ska ta hem det. Vi går för seger nu sista dagen. Det är den här dagen kvar bara. Det är finalen. En riktigt stor fisk för Big 3-poängen och ett riktigt bra snitt. Så har vi chansen och den chansen ska vi ta. Så att det här tar vi. Det här tar vi. Vi går all in. All in. Nu kör vi. Finaldag, abborrfemman. Motståndet idag. Det är hårt. Ja, det är svårt och hårt. Det är Jörgen Larsson och Daniel Nilsson. Nu är det spetskompetens i abborrvärlden alltså. Gårdagen var ju helt galen för oss. Ja, det var helt sjukt. Vi satt ju liksom i flera timmar när vi hade kommit hem och benen skakade, vi kunde inte gå och sova. Vi levde på någon slags galen drog. Alltså. Ja, alltså det var så roligt. Ja, man ville nästan inte åka hem. Men det var vi tvungna att göra. Men ny dag och det känns, jag är så taggad. Ja, nu ska vi ta hem det här. Ja. Nu ligger vi ju etta. Så har vi upplevt bakom oss som vi hade planerat. Ja, allt går enligt planen. Nu kan vad som helst hända. Ja, men grymt. Vi tar det, eller hur? Det gör vi. Kör hårt! Dag 3. Bräckvatten. En hård kamp mot Team Westin, Jörgen och Daniel. Det blir tufft. Det passar dem som handen i handsken där faktiskt. Ja, det gör det. De är magiskt duktiga på det här. Ja, vad ska vi säga efter gårdagen? Det var väl inte världens bästa. Världens bästa dag, men det är skitsamma. Nu är det en ny dag. Ja, det var tufft. Jag har nu sällan känt mig så naken som vi gjorde igår. Jag kände att vi blev avklädda i skinnet. Vi jobbade och vi körde båt och vi hittade ingen fisk. Det var riktigt smisk på stjärten. Ja, du vet, dag 3. Det är din dag. Du är helt som en strykjärn på morgonen. 3 över kilot på de första 20 minuter. Det får du göra igen imorgon. Då kommer vi med i matchen. Lärlingen, han kan. Ja, vi ligger ju 2:a. Och det är sista finaldagen blir det ju, även om det är 2 episoder. Det visar sig ju lite att våra värsta farhågor besannades i sjön här ju. Ja. Så att, men ja, nu är vi tillbaka i skärgården och det är ny dag, nya möjligheter. Och det känns som det är så öppet nu. Det är ju rätt många som kan ändå vinna abborrfemman. Men vi ligger ju ändå på en delad andra plats. Men det hade varit så nice. Och då menar jag nice.
plats och ändå hänga med hela vägen. För vi börjar bra och ramlar ihop som ett korthus många gånger. Så nu röstar han. Ja, det är bara fullt av. Och så ska jag bara säga ett sånt jävligt beast mode av dig. Vad heter det imorgon? Vi har sänkt ribban. Han har sagt att han ska göra sånt, alltså mega beast mode. Röstar han. Och han får en 2 kilos. Men jag sänkte ribban han har till 1 och 2. Jo, det kan du räkna med. Det kommer inte hända. Nej, 1 och 8 kan jag sträcka mig till. 2 kilos, då åker i fronterna på, bara överkropp. Jo, det har jag redan bestämt. Ni har hört det nu, han har sagt ja. Nej. Jo då. Han hörde dem också. Så, det var färdigdiskuterat. Okej. Ja. Mina damer och herrar, finaldagen ska snart börja och än är spelfältet öppet och precis vad som helst kan hända. Kikar vi på resultatet just nu så kan vi se att Jiggar.nu leder med sina 14 poäng, tätt följt av både utmanarteamet och Sportfiskegiganten som har vardera 12 poäng. Team Upplev har samlat på sig 10 poäng, Böjda Spö 9 och Sporting 6. Inräknat i denna temporära poäng är de otroligt viktiga Big 3-poängen som ju inte avgörs förrän slutet av sista episoden och kommer att kunna ändras. Den rafflande finaldagen är äntligen här. Nu är det bara till att tuta och köra. Ja, Jörgen, ska vi piska dem i år igen? Nu kör vi. Första kastet. Fy fan vad spännande. Finaldagen. Fy satan. Där har vi fisk. Ja, jag såg den komma här och ta den. Ta över. Ingen jättestor, men vi får safea lite den här. Ska du ta den själv så kan jag fiska, för det är fler fiskare. Absolut. Det är ingen stor. Första fisken. Fan vad gott. Första kastet. Här första spotten vi har åkt in till nu. Vi ligger i en stor mar. Och här inne finns det åtskilliga pottor och sånt då, som är lite fritt för att det är typ gräs i hela maren. Och hit där vi har valt att åka in nu, här är en liten potta som är 3,5 meter och gräsfri. Så vi har lagt oss nu, ankrat med powerpolesen uppe på 2 meters djup i gräset. Och så har vi gräskanten här, typ 10 meter fram. Kommer gräskanten och de patrullerar där förbi hela tiden. Så nu har vi lagt oss, så kastar vi ut över flackbotten och jiggar in mot gräskanten. Jörgen körde vanligt traditionellt jiggfiske och jag har valt att börja med dropshot just för att då kan man placera tacklet precis i gräskanten och ligga där och fiska flera minuter. För det är just i gräskanten och smyger. Vi får se. Precis 900 gram. Första kastet. Stanley the Stickleback. Sangria. Då släpper tillbaks den här lilla kravaten. Ja, de är så fina. Ja. Helvete det stryker förbi fiskar alltså. Det måste vara stora idar alltså. Men det går ju abborre i de där samlingarna också. Ja. Ja, du ser. En liten kille. 380. Oj. Vi har ju valt att fiska på helt olika sätt nu på tävlingen, jag och Daniel. Jag kommer att köra lite mer traditionellt jigg- och wobblerfiske. Medan Daniel kommer att köra riktigt finess och finlir och lite dropshot. Ja, det har visat sig varit väldigt effektivt sista passen. Och gå ner i storlek och köra allting förfinat. Riktigt finessfiske. De allra största fiskarna har faktiskt valt att hugga på de här riktigt små betorna. Men så för att safea så har vi bestämt att jag kör traditionellt som vi brukar köra och så kommer Danne att växla mellan finessfiske med riktigt små bete och dropshot i gräskanterna. Så tror vi på det sättet att vi ska liksom få det bästa av två världar. Ja. Nu
ligger vi på våran första spot, eller ja, vi ligger på spotten som blev våran första spot, för Danne och Jörgen, Tim Westin, kom in här före oss och de la sig på metrarna där vi hade tänkt att ligga. Och när vi glider in för att åka till en annan håla så ser vi hur de hovar en fisk på vad som måste varit första kastet. Men det innebär bara att fisken är igång här inne. Ja, och triggar oss ännu mer. Ja, nu ska vi ha större än där de plockar där borta. Vi såg fisk direkt vid en annan håla här som vi stannade vid. Så vi kommer att ge den några minuter och sen kommer vi att söka ett område med små hålor. Nu kommer får du gå upp dit. Någon annan in här också. Ja, vi måste nog röra oss lite här för det är några hålor bortanför här som vi helst vill ha nu när vi inte fick i första valet. Jag börjar att köra crankbait och Karl har börjat att jigga. Vi kommer att köra blandade beten för att försöka få någon respons, få något svar på vad det är som funkar idag tills vi får ett par fiskar. För att testa helt enkelt som vanligt. Man har lite nervositet i kroppen, det är lite spännande. Här hyser ju stora abborrar. Alltså här har ju verkligen chans att fånga en 2 kilos abborre. Vilket hade varit magiskt. Ett fullt papper med alla över kilot. Det hade varit riktigt nice. Men det gäller liksom att hitta de här små fläckarna med fisk. Ha lite tur, för vi ligger i ungefär samma område. Vi har böjda spön, vi har utmanarna precis där. Man kan hålla lite koll på om de skopar, i så fall kör vi bara dit och ankrar upp sidan om. Gör det enkelt. Det är nog uppskattat. Ja, ska de få sälja prylar till oss så får de... Ja, gott. Borre? Ja, det är borre. Fin borres. Där satt den. De står här ute som i ett pärlband. Titta vilken fin borre. Vi säger inte för mycket för då tror de att bara sug in den. Titta, titta, titta. Stenhårt sitter den. Kolla, jag skakar. Det är den lilla skojaren här, motrollvåfflan. Kastade jag ut, lyfte den 2 gånger och lät jag den ligga på botten en stund. Och sen känner man bara, det här är goa suget bara. Man bara sätter in krokarna med den här nya Westin Finesse TOC Bass. Det är lite styvare, upp till 21 gram. Så är det en hel klinga dessutom som gör spart lite lättare och mer spänstigt. Riktigt skönt. Ni ser ju så snyggt jag drillade in den. Det gjorde vi, Rickard. Snyggt drillat och en härlig start för giganten. Har de andra teamen hittat någon fisk än? Ja, det här är ju ett klassiskt sportningsställe. Här har jag fiskat i all den tid jag fiskade abborre i Sverige. Och vi började här förra året, vi börjar här igen i år. Planen är att fiska här på morgonen och sen när det börjar bli för ljust, sen flyttar vi till andra platser. Se vad som ger här och sen tar vi den därifrån. Det är våran plan A. När vi kom in här så blev vi inte ensamma utan Jigga flög efter oss här så det är lite tajt. Ja, det är helt vansinnigt. Tyvärr. Har den? Ja. Bra. Jag framme den här. 12 pianer. En gädda tror jag. Är det? Ja, det är en gädda. Vi ska inte dra grönsaker. Jag tror det är gädda. Jag tyckte det såg som en gädda. Ja. Ja, det är gädda. Adrenalinpomper. Vi trodde vi hade dagens första, men det hade vi jag inte. Kan säga, om vi kollar här på ekologer kan jag säga att det där är inga gäddor, de där är alldeles för höga för gäddor. Så antingen så är det brax eller abborre där. Förhoppningsvis abborre. Det var inte mycket gräs här överifrån. Det är mycket gräs i kanterna på den platsen vi fiskar så att vi försöker kasta liksom längs med de här gräspartierna. Se om det står någon fisk. Det gör det nog garanterat. Nu tänker jag så här att jag har fått väldigt mycket gräs på den där lilla busen.
Jag sätter på en offset-krok och en curly tail som ger väldigt mycket rörelse i vattnet. Schysst vaggande igång. En curly tease i en tånglakefärg. Det känns glödhett alltså. Nu ska jag fan bara dra den här längs botten alltså. Känns lite Lejonkungen-känsla när man kollar på solen nu alltså. Jävlar. Fisk direkt. Ja, gädda. Är det? Ja. Första kastet. Är det gädda? Ja, det är klart det. Vad skulle de bort? Så här hade vi inte på Superpike Open. Ja. Det är en bra tävlingsfisk. Ja, försök att få så vi inte blir av med jiggen. Ja, hoven är lite... Och det är precis att han har inhalerat skiten. Där har du. Så, tack. Ja. Använd hovhållaren. Så, kolla där ute då. Där. Oh jävlar. Och där har du dem. Där har du dem. Jag vevar in i tallonen. Ja, kasta på dem nu. Där är de. Ett stort stim. Jättestort stim med borrar. Ja. Bättre. Får se. Nu kör jag ju dropshot då, och så har jag full fluorokarbon som huvudlina. Nej. Det är lite svårt att känna hur stora fiskarna är, men de är så himla starka nu också. Jag får ta lite lugnt med de här små krokarna. En fördel när man kör full fluorokarbon så här på dropshotet, det är att man får sån kontakt med grejerna. Även om det blir en sån linbåge som det lätt blir på dropshot, så transporterar fluorokarbon vibrationer på ett sätt som flätlina. Flätlinan transporterar vibrationer endast om det är lite spänn i linan. Fluorokarbon kan ha en stor båge i, ändå transporterar vibrationer så man känner huggerna supertydligt. Det är riktigt häftigt faktiskt. En liten holotease är en av mina absoluta favoriter och just dropshotta för att den är så aktiv. Och den här tiden jag dropshottar inte nu för att jag behöver en metod som är väldigt, för att de är sega och stela, utan jag dropshottar för att jag vill behålla tacklet i strike-zonen liksom. Så därför funkar holoteasen väldigt bra, för den rör sig mycket fast man fiskar den på dropshot-tackel. Och varje gång man flyttar tacklet lite närmare båten så paddlar stjärten väldigt fint. Och sen en grej är ju att den är ihålig så den kollapsar när fisken hugger, så den krokar ju extremt bra. Ja, det sitter nästan alltid och så med fluorokarbonen och det är väldigt bra uppsättning det här. 0,75 kilo ostkrok. Nej, kroke och dan. Märkliga abborre. Väldigt fina färger på. Kolla de superröda fenorna. Passar båten nästan. Snyggt. Jag vet inte var de låg någonstans. De åkte in här, både böjda och uppleva här inne. Ja. Nice. Är det stort? Nej. Okay. En abborre till på listan. 800 gram. Stanley the Stickleback Motor Oil Gold har jag bytt den nu när det har ljusnat lite. Ingen gigant på något sätt, men en listfisk nummer 4 på vår lista. Tack för det. Som de flesta teamen förutspått så har utmanarlaget stenkoll på läget. 4 stycken riktigt bra abborrar på pappret redan. Starkt jobbat Team Westin. Jag hade missat precis ett hugg. Men det var inget överdrivet hugg så att säga, men det var ett nafs där. Och det var precis framför Robin där. De var riktigt nära båten. Jag tror det var ett par fiskar såg det ut som på lodet. 2-3 individer som vi egentligen hamnade lite för nära. Nej. Oj, det var nog en av de mindre som finns i det här området. Fisk. Det där var första abborren för dagen. Det var ingen idé ens att mäta eller någonting på den. Det finns så mycket större fisk här så att det är bättre att fiska och se om de är i närheten. Jag såg att giganten hade framme hoven precis, men jag vet inte om de var fisk eller vad de gjorde. De använder hoven till att knuffa bort sig från grundet. De har ju speed dial på telefonen till Svedea. Alltså vilken chef du är.
De står där ute. Det är ungefär samma size som den andra. Nej, den är alltså lite större. Den är tunn. Ja, för fan. Nu snackar vi skapelser. Fy fan. Nu ska ni se här. Damer och herrar. Titta här. Detta är en hungrig sak. Titta. Det är nästan, alltså ärligt talat, det är nästan fusk. Det jag håller på med. De bara äter det. Kolla, han sitter för fan i svalget. Hade jag bränt ännu så hade jag kunnat sluta fiska. Herregud. Lät de ligga lite på botten. Vad känner man? Bara suger in alltihopa. Prick ett kilo. Dagens första kilosfisk är landad. Grymt fiskat, giganten. Vi ska byta till en annan färg. Jag gillar den gröna färgen bäst. Så Linus visar här vad man går in på. Gubben ser lite smådåligt. Ja, det är så. Ekolodsfärger. Vill du ha den där gröna stenen? Ja, tack. Lite mer skrika. Det där. Det där gubbfärgen för de som inte ser så bra. Där ser man lite bättre på den gröna. Tyvärr, så är det. Kommer måldaren. Den stora svarta, den är en hel rund. Det är en stor rund abborre. Den är här, den försvinner ur det bildet. Men det är abborren. Den där vill vi ha, den där är inte liten. Snäsk. Ja. Borre. Den här gången tror jag faktiskt den har lite taggar på ryggen den här gången. Den här känns borreaktig. Jag nyss har sagt att man fick bara någon som var bättre, men det fick jag inte. Men det är dock en abborre. Den är ju mycket större än den vi fick igår. Så det är skönt att få med in på början här. Ett halvkilo för liten? Ja, jo, men det är en fisk. Vi hade ju ingen igår som var större än den där. Så. Motorvåfflan. Ja, fin är den här färgen. Ja, den är riktigt fin. 0,45. Inte exakt den vi kom hit för, men det är en start. Ja, just nu är det... Det känns skönt att få en abborre i alla fall. Så tillbaks. Take it easy. Ja, den är ju godkänd därifrån. Eller? Första för dagen. Ja, den är precis då. Nej, 25. Ja, jag behöver hjälp då. Ja. Vågsäcken är under dig. Ja. 240. 240. Det är på pappret. Det kan ju vara... Det ser superklurigt idag. Hejdå! Kan vi inte ha det där pappret istället? Va? Kan vi inte använda det gamla? Ja. Med de vikterna, tänker jag. Det är bättre än ingenting. Ta en till. Här ser ni massor med stora abborre. Ett stort stim. Det är tack vare Hummingbirds Mega som vi ser dem. Men det är så fruktansvärt grunt här och massor med gräs så det är skitsvårt att fiska. Nu ska vi bara knäcka koden hur vi ska fiska efter dem. Den här bullybiten, den går ner i gräset hela tiden. Så att nu kommer jag kapa av skeden en bit här. Så att förhoppningsvis den går lite grundare. Ska se hur det går. Jag vill bara kunna fiska den på 70 cm djup ungefär. Nu har jag en! Bra. Är det gädda? Jag vet inte. Det är gäddjävel. Nej jävlar vilket hugg det där var. Det är gädda, va? Jag vet inte. Ja, det kan vara en gädda. Aha. Ja, det var en gädda. Fan! Jävla gäddmäckare alltså. Vilket hugg! Ja. Det bara tjongar. Helt odigert. Man blir ju bara irriterad. Inte riktigt lika mycket fisk tycker jag. Nej, jag tycker inte heller. Det känns riktigt rätt jämfört med hur det var häromdagen. Frågan är ju vad vi ska göra, Jörgen. Vad sa du? Tycker du vi ska åka och leta vidare? Jag tycker vi ska titta lite till här. Annars drar vi till plats nummer 2. Salladsbaren har öppnat. Om vi gör ett sånt weedless bete eller någonting så kan vi kalla den för Caesar shad. Där så.
Vi är gjord för att fiska i sallad. Och den här bättre. Känns det. Det är nummer 5 på pappret. Ja. Om den kommer i raven. Här var det så också. Stod det en del fisk precis utanför gräsbälte. Så satte jag på droppshot. La den där jag tror precis utanför kanten av gräset då. Och låg och fiskade den. 0,72. Fisket har ändrat sig lite grann. Det är mycket klarare vatten än när vi var här för 2 dagar sedan. Så vi har lite att förnula ut. Men nu har vi fyllt pappret i alla fall. Större ska de bli. Utmanarteamet blir därmed det första laget med fullt papper. Bra jobbat! Tar vi en titt på scoreboarden kan vi se att fisket för det mesta än så länge är segt, men några riktigt fina abborrar har fångats. Dagen är ung och i detta vatten kan allting vända på bara några minuter. Vi tror att Westin håvade en fisk till här borta. Det är lite svårt att se, det är lite disigt än och de är en bit bort, men ja, de ska ha 3 fisk vid det här laget i den där hålan, för att när vi rekade där, alltså det var så mycket stor fisk och så bra på en 100 meters sträcka där, så ja, de ska ha 3 stora fiskar vid det här laget. Annars gör du inte ditt jobb, Dan. Ja. Brände. Bättre fisk eller? Jag var tyngd i den i alla fall. Jag brände precis dagens första hugg för mig. Det var försiktigt, kom efter, men det var tydligt fisk. Jag kände ett par snabba ryck. Han måste nafsat precis bak i stjärten på cranken, men på något sätt inte tagit kroken. Jag vet inte, det släppte direkt. Det är nerver nu. Vad fan är det som plaskar? Är det jag som bara... Är det de gubbarna i huvudet som pratar med mig? Jag tror det. Inte nu, det har jag ju inte tid med. Det är inte sant. Det är inte sant, gubben. Alltså det kändes riktigt... Ja, den så jävla fint alltså. Var det där? Exakt, ja. Röstan har bombat 2 fiskar nu. Fan. Låt dem svälja det, Röstan. Kanske man ska vara lite kallare just när de plockar dem så från botten. Ja, men den hög på botten den också. Ja. Westin verkar röra sig lite här nu. De är stressade. Förhoppningsvis har de inte hittat någon fisk här. Vi är lite oroliga att de ska komma och lägga sig här. Vi är på vår lilla fläck här. Vi hoppas att de kör någon annanstans. Snask? Den här bättre. Ja, om det är en borre, det är någon gädda kanske. Nu ska du inte jinxa det. Jag tror tyvärr det är en gädda. Nej då. Är det en borre? Det är samma storlek som den andra. Samma storlek. Ja, men det är borre. Fan, det är samma fisk. Samma storlek i alla fall. Kättisvåffla. Ja, den vill de ha idag. Bra skört. Ja. Det var 10 gram mindre än den andra, så det verkar vara bröder de där. 0,44. Det är ju inga monster, men det är ju fortfarande fisk på direkten nästan. Ja. Det är ju skönt. Är det? Man har någonting. Det är ju inte världslätt här nere, är det inte. Hur ser du? Ja, jag har inte fått något på. Brände du ett hugg eller? Kan vi se dagens första? Ja, om du har fått på kättis får jag också sätta på en. Ja, ser du och kastar du, de står där ute. Ja. Fan, har han igen. Helvete! Kan vara en sån här cross då. De brukar vara på ett par gånger. Nej, det är liten, jätteliten. Är det så? Förmodligen inte ens godkänd. Nej. Eller? Nej. Nej, när det är inte godkänt. Jag säger att jag hade också en fisk. Oj. Så här kan det gå. Nu gör vi en liten flytt så här på morgonen. Klockan är 9. Den är inte jättelång utan vi ska testa ett litet
parti precis utanför här. Där vi har fått bättre fisk. Så att vi testar. Det är som gräsbälten med sandgångar i kan man säga. Så får man bara fiska. Kört mycket offset där med lätta skallar. Så det har funkat bra. Så vi provar det. Ska vi kolla i vår lilla dartsväska. Weighted offset hook. Storlek 5,0, 7 gram. Maybe this is the shit. Maybe we'll see when I catch a big one on this. Varför pratar du engelska? Det är en svensk produktion där. Yes, but I'm international and I'm so fucking great at English. Speaking. It sounds not good. Yeah, it sounds very good I think. Den här har ju lite bly på sig där. Det går ju då givetvis inte att trä igenom kroken som en vanlig offsetkrok liksom och följa med igenom hela jiggen. Utan det man gör så här, man sticker ett litet hål med kroken ner så. Det ser ju lite konstigt ut kanske. Men då har man en ingång där för den här sen. Stoppar man in den så att det lilla krokögat kommer ut där. Sen måttar man ut vart kroken ska sitta någonstans och den får inte vara för sträckt och den får inte vara för slapp för då blir det inget bra. Utan den ska vara perfekt. Måttar man ut och sen så stoppar man i den. Trycker i den rätt igenom bara. Voilà. Så har vi en liten offset-riggad historia. Nu är vi lite off egentligen. Ja, jag vet inte men det var så jävla så. Det här. Nej, gäddjävel. Ja, det var det eller? Hemskt, ja visst. Är du säker? Ja, jag är helt jävla bombsäker på att det är en gädda. Så här gäddor känns vet du. Det är en tvåpanners. Du vet en abborre, det låter så bara dunk ner. Vad gör gäddorna här? Åh vad skönt, tack. Det levereras allt annat än det vi ska ha nu. Det levereras pikes. Alltså gädda på svenska levereras det. Tyvärr. Frågan är om det är ännu klarare här ute. Stor risk för det. Vi får se. Ja, nice. Bättre fisk. Ja. Nej, den är kanske lite bättre. Han kämpar ju som en demon. Här har du hoven. Är det hovläge? Nej, jag kan ta den. Det är snyggt va? Han kom där. Vi har gräsbälte här så det går in som en kil. Och det verkar som abborrarna liksom patrullerar i den här kilen. Det gäller liksom att pricka de här grupperna med de stora fiskarna. För det har gått om mindre abborrar också. Ja, bättre. Nice. Ser fin ut. Jag kan hova den om nu står du på det. Ja, vad fint. Ja, vad de slåss alltså. De är så himla starka nu. Gud vad de stretar. Nice! Härligt. Dagens första kilofisk. Ja. Fan vad gott. Härligt med råge också. Fan vad gött. Stanley. Brutalt tävlingsbete. Fångar inte bara många fiskar. Fångar även de stora. Brutalt tävlingsbete. 1,37. Jajamän. Härligt. 1,38. 1,38. Fan vad fint gör det. Utmanarteamet verkar ostoppbara idag. Fisk direkt på sin nya plats. Nu får butikerna steppa upp. Vi släpper tillbaka den här fantastiska fisken. Ja, det var en bra fisk. Ja. En rolig fisk framförallt. Den kämpar ju som tusan. Riktigt kul. Jag kände direkt att det var en lite större fisk när han sög i. Ja, skönt att se att de finns här nu.
De känns luriga här ibland. Nej, det är en gädda. Det är en gädda. Fan. Och där gick tafsen och där var hej då Toxic Mahi. Vi har 2 till. Ja, jag fick precis napp och det var en gädda och den klippte 0,40 fluorokarbon som ingenting. Men jag såg att det var en gädda så att det var ingen snack om saken. Så nytt bete, nytt hake, nytt allting. Vi håller på att flytta runt här inne lite nu för de fiskarna vi hittade får vi inte att ta. Så vi har sökt lite längs med en djupränna och in mot några hålor. Och när vi nästan var framme vid en håla här så stod det några individer. Det ser ut som att det blev en annan typ av gräs precis. Det var ingen håla i gräset men det var... blev lite annan struktur på det. Som att det blev högre gräs och de stod över det låga gräset jämte. Så de ska vi definitivt ge några kast nu. Men jag retar mig att vi hade kunnat ta ett fyllt papper liksom. Ja. Om jag inte hade klantat mig. Den ena var fint spörböj. Alltså, båda var 2. En kände jag inte så mycket men 2 var ändå, alltså man kände alltså tyngden liksom. Ja, det var en gädda väl? Eller? Nej, då brände den bara. Alltså det är ju inte... Vad händer? Sant. Alltså jag känner ju liksom de suger in den och sen bara kliver de av. Nu får de på vanlig jiggning. Nej. Nej. Ja, det är nog aid. Ja, det måste det ju vara ju. Nej, det är ju sjukt. Det är riktigt sjukt. Alltså vad fan? Jobbig sol. Då sätter man givetvis på sig sina Leech Tarpon. Riktigt sköna brillor alltså. Det var en helt annan grej alltså. Och lite koll på det. Det är suveränt. Det är nästan ett måste när man fiskar på sådana här grunda ställen. Man kan, speciellt om man förflyttar sig och letar fisk. Så har man en helt annan koll alltså. Och sen ska man ju faktiskt inte förringa att när man har en klåpare som röstar i båten så är det lätt att man kan få i ögonen och sånt där. Alltså. Jag har dem just in case. Men det är riktigt bra brillor. Riktigt bra brillor. Fisket är trögt för teamen, men Linus verkar ha krokat i någonting. Det är ju fel art. Fan, du ska ju inte hugga. Satan vad den simmar då. Vad fan är det här? Det här kan ju knappt vara felkroken gädda det här. Ja, det här var ju inte en gädda heller var det inte, utan det var ju faktiskt en sik var det. En stor sik också. Frän. Sik en fin fisk Linus, tyvärr både felkrokad och fel art. Inget som hjälper er i tävlingen. Kändes på direkten att det inte var en abborre. Jag trodde det var en gädda, men det var det ju bevisligen inte heller. Utan det var en silvertorped på nästan 2 kilo. En stor sak är det. Men fin. Kul det också. Synd bara att det inte var en abborre. Jag tror att dagen kommer vara lite klurig. Men det kommer komma perioder då fisken liksom stryker förbi. Så jag tror att det gäller bara att betet i vattnet och fiska nära gräset så ska vi nog lyckas lura upp ett gäng. Alltså, morgonen för oss har varit väldigt svår alltså. Inte alls gott som vi har velat, så vi får se vad vi ska göra. Kan väl få ut ännu mer av lunchrapporten sen och se hur det gått för de andra. Hur vi rent taktiskt ska jobba för att ta hem det. Det här är väl okej. Bra, härligt. Nice. Standard stickleback. 420. Snyggt.
just nu, vi använder oss av Humminbird 360. Där man ser på skärmen nu, det är fullt med gräs. Allt det här vita är ju gräs. Och sen är det små fickor lite här och var som är mörka partier där det inte är något gräs. Och det är i de där mörka partierna som ofta abborren står. Och där är det lättare att fiska utan att fastna i gräs och så vidare. Här är det ju tjockt med gräs över hela botten. Och så kommer det små pottor där det är gräsfritt. Och vi ska hitta en större sån potta. För där brukar oftast abborrarna samlas upp. Vi får se om vi hittar något sånt nu. Vi som skulle åka hit och dra kloss. Det ska vi göra. Klockan är bara barnet. Jag vill åka tillbaka till den här sjön. Det var mycket roligare fiske. Vet du Håkan, ibland känner jag mig som en tomte. Du är ju en tomte också. Mm. Till det här lite lättare jiggfisket så kör jag vårt V6 Finesse TOC 5-15 gram. Det är klockrent spö till det här lätta jiggfisket. Extremt lätt och känsligt. Ren fröjd att fiska med. Och just när man kör lite mindre jiggar och även när jag fiskar wobblers, hårdbeten, så tycker jag detta spöet är helt rätt. För det är ganska mjukt och toppigt. Och det funkar bra när man kör med små wobblers för det dämpar lite de här hårda knyckarna så man tappar inte så mycket fisk. Så det är ett riktigt favoritspö. Det finns ju även i den billigare V3-serien. Också ett mycket trevligt spö att fiska med. Jag har fiskat med V3-orna i många år, men så när de här lite vassare V6-orna kom då var jag bara tvungen att byta för det var ståpäls med en gång. Och personligen så kör jag med samma spö fast de nya V3-orna Bass-serien. Och det betyder att de är odelade. Och de blir lite rappare än vad vanliga V3-orna är. Men annars är de väldigt lika. Fruktansvärt bra allround-spön. Jag gillar odelade spön så jag kör gärna Bass-spöna då. Oj jävlar vilket klappkäftshugg alltså. Det var roligt. Det var en roligt hugg alltså. Som det ska vara. Jo, den är fin. Han stånkar som satan. Jag tar det väldigt försiktigt när jag drillar så här på en liten krok och sen tunn fluorkarbon som huvudlina. Tar jag det väldigt försiktigt när jag drillar dem. Kilos. Knappt. Där omkring. Jättefin fisk. Han tog också, jag såg en grupp med fisk på sideviewen typ 25 meter ut. Så var det gräs innanför hitom och efter och så strök det förbi massa fisk. Så ja, försöker man ju kasta ungefär där man tror att man får ju gissa lite när man kastar. Och så bara stod helt statiskt och fiskade där. Och så efter ett bra tag faktiskt bara kom han och klippte i. Jajamän, det är en kilos. 1100 till och med. Så stor. Så, min första kilosfisk för dagen, en jättefin 1100. Tog på ett strategiskt placerat dropshot-tackel precis i gräskanterna. Supereffektivt. Och den är pigg, den ska få gå tillbaka. Sjukt kul. 2 stycken kilosfiskar på pappret för Team Westin bara några timmar in på dagen. Tar vi en titt på scoreboarden så bekräftar det Team Westins stora ledning. Än är det några timmar kvar till lunchrapporteringen. Ska butikerna lyckas kontra utmanarna? Jag hade en stöt precis när jag hade lyft jiggen och sen lät den droppa ner så jag kände inte om det var en större fisk eller om det inte var det. Men han ville inte hugga igen i alla fall. Det börjar bli lite frustrerande här nu just nu. Nu har vi sökt av hålorna längre in i fjärden här och vi ser en annan fisk som vi inte får att ta ordentligt. Karl hade en stöt men ingen mer, så nu går vi upp till spotten vi hade tänkt börja fiska som Westin var på, fick fisk och sen lämnade. Det har fått vila, jag vet inte, jag har inte kollat på klockan, men en timme måste det ha fått vila nu i alla fall.
Så vi ska gå upp dit och se om det står någon fisk där som de inte fick att ta eller om det har kommit in ny fisk. Och ge den hålan ett ordentligt försök, för det är ett riktigt bra ställe. Så vi får se vad vi hittar. Nu ser jag att det står lite fisk även på väg dit faktiskt, men vi är nästan där nu. Så ja, det här blir förhoppningsvis hett och vändningen för oss. Hur många människor är det som sportfiskare i Sverige, Rickard? Det är det runt 1 miljon, är det inte det? Ja, jag tror det är till och med ännu fler. Alltså som fiskar mer än en gång per år. Det gillar du? Ja. Säg att det är en abborre. Det är det. Härligt gubben. Jag tror det i alla fall. Akta, ska vi ta dem på andra sidan? Så inte de närmar hålen, de behöver inte kolla. Nej, jag tycker det är som en god abborreknyck. Detta är en bättre fisk om det är en abborre. Ja, den känns faktiskt. Det kan vara en beast mode-fisk. Eller? Jo, det är en stor jävla abborre då. En stor jävla... Gud, detta... Nu snackar vi. Nu snackar vi. En fisk. För fan, en fisk. Det är en riktig jävla drömfisk. 1610. Så där jag rostar en ny toppfisk, inte bara för dagen utan hela tävlingen. En mycket viktig fångst denna finaldag. Ja, 1610. Riktigt, riktigt bra tävling. Du, vet vad? Man fiskar när det är andra båtar i närheten. Ja. En fisk. Så jävla läckert röstar han. Kniper vi inte. Jag gör det. Då snör vi lite. Ska ni passa på att ta lite reservfrukost där. Jiggar har lämnat området. Så nu vill vi snöra runt lite för att se hur det ser ut. Vi vill inte riktigt lämna platsen. Det står lite fisk. Så länge Jiggar var här. Som vi letar efter nu egentligen, det går en gräskant här gör det, alldeles bredvid oss, och så går det ut en ådre strömmar från, och vanligtvis så brukar abborren gå som ett stråk därifrån. Så det är inte hela dagarna de är, utan det kommer bara, de går in och ut vissa tider gör de. Det gäller ju att hitta dem där, men nu letar vi efter några enstaka individer som vi kan fiska på nu. Det är lite trögt, mycket trögt till och med. Men någon borde man kunna hitta. Det är helt sterilt nu på ekolodet. Ja, men då drar vi. Då tar vi upp skiten och åker. Jag är inte med det. Jag ska bara... Ingen bil för. Nej. Stäng av skiten. Du hovar ju! Du hovar ju! Bättre? Nej, typ samma. Jag vet inte. Den är godkänd säkert. 27. Ja, den är godkänd nu. 24. 240. Vad sa du? 240. Ja. Samma som den. Lite skillnad mot för igår. Säger du? Jag tror vi ska åka upp. Jag tror att vi ska gå ut och leta det där stim och försöka få de här 450 grammarna. Ja, absolut. Nu håller vi på att leta lite fisk här och se om det står något här i det området där vi befinner oss. De är jätteförsiktiga och vill liksom inte riktigt ta. Jag har sett fisk, men nej, det kan bli så att vi får flytta oss en gång till och söka av en annan plats. Du, nu har jag en. Nu! Är det både? Jajamän, där är de. Nu har jag en abborre. Ja, det är en både. En liten jävel. Den är inte så jävla liten. Kroka av en. Fan, de är här. Vart stod han? Bara kasta rakt ut där. Jag fixar det här. Fy fasen vilken fin abborre. Vilka färger. Helt magiskt fin. Bye bye. Den där abborren tog på min modifierade lilla shadtees i färgen Motoroil Glowtail på en offset-skalle från Dart.
7 gram, 5-0 krok. Riktigt fin kombo. Och det verkar ju funka. Så nu tar vi en till. Känns som de är lite mer inne i gräset idag. Gömmer sig. Jag är väl där klar i vattnet. Förmodligen. Ja. Gott. Gott eller? Jag vet inte. Snaskar i sig. Men det är nog en höjning. Det är en fin fisk också. Godkänd va? Cool på dropshot. I gräskanterna snaskar han i. Och håller tisen. Bra snitt. Men ja, allt hänger såklart på hur de andra har fiskat. Bättre än så här ska vi ha, men jag tror det är nog säkert ingen jättedålig rapport. 5 över kilot är i alla fall målet. Ja. Tycker jag. Vi kör en variant här nu, ett sätt att fiska av den här hålan som vi ofta använder på såna här små fläckar. När vi fiskar av, vi kallar det för att köra femmer helt enkelt. Vi kör 5 meter, ankrar, kastar 10-15 kast, 5 meter till, kastar 10-15 kast och så fiskar vi runt en håla eller längs med en kant eller vad det är på det sättet. Det brukar vara väldigt effektivt faktiskt för att lokalisera var på den här fläcken fisken står. Utan att man flyttar sig för långt, utan 5 meter, det räcker. Och så rätt vad det är så är man på dem. Jävlar alltså, jag lät den ligga på botten, jag vet inte hur länge, och så lyfte jag lite, lät den ligga igen. Då, det var ju så jag hade mina. Då nöpte till en gång. Det känns jättejobbigt att missa första stöten, första kontakten jag haft på flera timmar, men samtidigt är det ju en liten ljusglimt att man hittar någon metod, någon teknik som vi faktiskt får kontakt med fisk på. För det är så här hoppa i sjön-läge just nu alltså. Nej men fan, nu det är bara att knäcka dem. Det är bara att knäcka dem. Tråka ut dem tills de hugger av leda och se så mycket beten. Vad som helst. Ja, det var ju inte riktigt vad man hade önskat. Så här kommer The Great Dane inglidandes på vår Jag kan säga det till dig, Röstrand. This is just the beginning, man. Alla kommer att komma in. Och då menar jag alla. Men det har varit så lugnt och skönt inne. Till och med jag har knappt pratat något, inte högljutt i alla fall. Röstrand. Nej, men prata gör du ju hela tiden ju. Jo, men jag håller igång liksom the mode. Ja. Jag snackar ju upp fiskarna. Du har full kastlängd igen. Jag ska säga, vi försöker smyga upp den här nu. Så Varför tror jag inte jag har några hastiga rörelser? Sätt in när den är redo så tar jag en kopp kaffe så länge. Han är ju 24 kilo sjögräs med här nu. Nej, gädda. Okej. Nu kör vi ju en fluorokarbon-tafs. Vilket dels gör betet lite... Nu fick jag redde. Ja, det är en fin borre. Är det? Ja. Ja, det är ju bara att håva då. Ja, den är inte så stor. Vad säger man? Alltså jag känner mig lite som Kevin Van Damme. Vi har liksom såna här åskådare runt oss. De kollar när vi snaskar borre. Första borren för dagen. En liten krigare på dryga
4,5 hektar, misstänker jag. Vi kollar. Ja, det kan vara klokt att mörka lite för era grannar, Rickard. Danskar. Du, det står fisk här inne, Stefan. Kolla här. Kolla här. Ser du det? Ja, det ser de. I med elmotorn. I med ilos. I en gräsficka här. Här stod det några stycken. Säg inte. Hoppas de kan vara fina bara. Ända sedan jag var i princip nyfödd här så har min far faktiskt varit duktig och gjort så jag blev medlem i Sportfiskarna då. Och ja, det är nog säkert 18-19 år sedan jag blev där och jag kommer aldrig någonsin gå ur. De gör så otroligt mycket för fiskevården gör de. Och för att fortsätta ha kvar det här vackra fisket som vi har där i Sverige. Och de har hållit på nu i strax över 100 år och borde absolut hålla på i 100 år till. Så hjälp Sportfiskarna nu att hålla på i minst 100 år till. Bli medlem hos Sportfiskarna idag. Alla ni som sitter där hemma. Ja, väldigt viktigt Linus. Sportfiskarna gör så mycket nytta för våra vatten både under ytan och på land. Fisket går just nu rätt så trögt vilket får en del team att röra på sig en del. Nu har vi gjort en lite halvlång transport. Vi har tagit oss in till ett mindre system för att hitta fisken som bor här inne stationärt. Liksom. Så nu kommer jag köra med lite Texas i en banankola färg, curly tees. Så vi får leta. Cirkulera runt så hittar vi så småningom lite fisk. Måste vara gädda, eller? Känns gäddigt. Det är gädda, du kan ta en lugnt. Herregud, alltså man känner sig så jävla het. Och nu vet man att man står på rätt jävla fläck. Nu gäller det bara att vänta in en huggperiod. Och då gäller det jäklar att vara med i matchen alltså. Är det här en abborre eller? Nej, det är det inte. Det är ingen borre. Du drar gädda. Är det det? Gädda. Ja, det känner du väl om det? Ja, eller så är det en stor jävla... Han går ju och stånkar. Ja, men är det borre så måste jag vara med och håva. Jävlar vad han drar. Nej. Är det borre? Vad är det? En idjävel är det. Är det det? Ja, en stor jävla id. Fy fan, vilket flak. En sutare. Vad i helvete skulle han på att göra? Han var stor som fan. En 3 kilo sutare drar han. Ja! Nytt PB på sutare. Fy fan så skönt. Jävlar vad gött. Han högg på en bullybite. Som jag har kapat av skeden på för att kunna fiska i växtlighet. Oj. Nu höll vi på att bli av med hoven. Ännu ett fint exemplar av fel art fångat idag. En härlig sutare, men nästa fisk du fångar får du se till att den har taggar på ryggen, Milton. 2,95. Ja. Sutare på Nästan 2,95. Vad slemmig han var. Kolla den här. Håller åt rätt håll, då är det. Nej, jag kan, han är så slemmig. Nu vart du svartslämmad. Sutargubbe. Vilken tur att vi har våra snaskhanddukar. Underhållning på låg nivå. Igen. Jodå. Men mer än okej. En luns. Det är en luns. Okej. Ja. Tjejsfisk igen. Tagit en stenhårt. Har verkligen slukat hela. Det är Stanley som fortsätter att dominera. Ännu en kilosfisk till samlingen. Riktig praktfisk detta också. Hög och fin. Stark som en oxe. Det är det som är abborrfisk. Det blir inte bättre. Han var böjda nötter där borta. Då måste jag få tvist, annars hade vi inte nött så. Ser också en del på lodet där. Kan tänka mig att... Ja.
Det är ju lätt att man... att man kanske stannar kvar längre än någon. Ja. Man vet ju inte, de kan plocka fisk med jämna mellanrum. Ja. Det borde man kunna göra där inne. Men som sagt, får man ingenting så är det lätt att bli lurad. Någonting som ni ser väldigt mycket på alla våra båtar, det är mycket prylar från Ram. Och det är för att de har så grymt mycket bra grejer. Som det här bordet med magneter som håller verktyg och annat på plats. En liten mugghållare. Eller här bak har vi en klockren hovhållare. Får hoven ur vägen i båten. Och det är bra alltid veta var man har den. Så ska ni montera något i båten, kika på Rams grejer. De är klockrena. Det är fan bra. Var det en sån här stöt igen? Nej, eller? Det här var mer att den tog och drog i egen. Okej. Fan. Vad kör du för något? Motorvåfflan. Jag hade ett hugg precis igen och det sög i, men borta. Det här det kändes att det var ett lite större fisk som var där, men den tog bara liksom i stjärten. Och jag vet inte om det är på grund av att jag har en lite för liten krok på eller ej. Men jag ska se hur det ser ut. Skit också. Teamböjda spön har verkligen inte turen med sig än så länge idag. Vi börjar närma oss lunchrapport, men inga poäng delas ut förrän hela dagen är slut. Så än har ni tid, böjda. Om Sporting fiskar bra och fiskar bättre än Upplev och jiggar, så då är vi liksom, då trycker de ner dem lite grann. Vi ligger liksom i hauserna på jiggar ju. Sen vet man inte hur de kommer att fiska som demoner. Det är ju faktiskt det enda laget som har haft chansen att riktigt testfiska här. Ja, de har böjda spön. Vi har inte ens räkat detta område, vi har inte hunnit. Det är ju givetvis vårt eget fel. Men de har ju hittat sina spots. Jag tror Jesper sa de har ju varit här i 10 dagar innan. Alltså inte innan, men totalt. Rätt länge. Då röstar nog far de Westin-killarna iväg igen. Alltså. Det är ett jäkla flackande på dem. Alltså. De är helstressade ju. De kan inte vara någonting annat än helstressade. Med lite tur så har de... Alltså har de hittat ett hak som de vet att där står fisk, så ska jag säga dig att då hade de ju legat där och pumpat. De hade ju inte dratt. Eller så vill de bara vara schyssta mot oss andra. De visar nästan så. Kom, lägga på det stället vi har legat på nu. För här är massor av fisk. Så flyttar vi på oss. Och så är det ingen som gör det, så kör de bort och lägger sig där igen och petar upp några. Det är 2 riktigt duktiga killar de. Jörgen och Daniel. Och väldigt trevliga också, får jag nu säga. Mycket. Mm. Det var ju en abborre, såg han där nere. Nej. Ja, sådär. Det var den där kilosbiten vi skulle ha, var det. Hittade här. Vi har åkt och letat. Det är ju en djupkant på högersidan av båten som går ner till strax över 4 meter. Och så grundar upp på vänstersidan. Och mitt på den här kanten går det som ett gräsbälte. Och det var som en ficka. Där stod det 4-5 stycken individer. Och en av dem tog ju faktiskt, men såklart fel dag att tappa fisk. Det var klockren borrhuggor. Vi har gjort vår livs sämsta tävling någonsin. Och så får vi äntligen på en stor fisk. Så kliver den av med båten. Och så bommar han Linus i kastet efter. Det går fan bra nu. Nu är det stolpbud. Nu är det tufft. Det är nu vi ska... Jag tror inte att man kan säga att det är tufft. Nu ska vi ta fram det innersta. Nu ska vi ta den. Nu måste vi få in här. Det här går inte. Det här är ju... Jävlar. Uff, säger jag bara. Så att det är en gädda. Ja, det är det. En fisk? En gädda. Så att det är en ganska stor gädda. Har du sett den? En jättestor gädda. Lätt en metergädda.
Nu smackar det på en liten gädda. Så gäddorna är här, men abborrarna de lyser med sin frånvaro. Men den här får gå tillbaka, så fiskar vi lite abborre istället. Det känns ju onödigt att få dem där. Snas. Kan du inte göra det där roliga? Snas. Nej, sånt gör man bara en gång. Det är inte roligt längre. Får jag en abborre över 1,7 så ska jag bada. Det lovar jag. Vi är på ett ställe där det är mycket stor fisk här, men de är inte aktiva. De är jättesvåra. Vi ser dem flera gånger. Vi står ankrade här. De kommer i stora grupper. Kanonstora abborrar, men de är helt apatiska. Går inte att fiska på nu. Något är det med ljuset eller något. Men då har jag satt på en Darts Carolina rigg. Det består av en tafs. Där jag satt en motorvåffla, en curl tease, Westin på. En offsetkrok 4-0. En tafs på cirka 40 cm. Ett lekande. En pärla. En vikt. Och ett lekande. När jag kastar ut det här och drar det här så klickar den här pärlan mot, eller klickar sänket mot pärlan så här. Man drar ett par drag, klick, klick, och sen låter man det här vila så det får sjunka ner lite. Och sen fiskas det långsamt. Det är mycket gräs här, supergrunt. Då kommer man kunna fiska det här lite långsammare än med en jigg. Och förhoppningsvis kan man locka en av de här sura borrarna till att öppna munnen då. Vi får se hur det går. Nu har ju fisket kärvat ihop sig ganska totalt här, så faktiskt riktigt svårt. Vi får knappt någonting nu. Något pet ibland och sådär, och ser typ ingen fisk heller. De har skingrat sig lite grann. Ja. Råstam. Ska vi ta fram hår? Ja, ser lite bättre ut va? Ett gäddas. Nu är det lite vanskligt, han sitter precis ute i överläppen på honom. Yes. Tar den! Alla dagar i veckan tar vi den. Jättefin. Det är fan vad gott. Det går att lirka loss en och annan. En och annan filur. Fasen långt mellan dem. Men... Jag bytte till en lättare jiggskalle. Man har inte riktigt samma kontroll, men jag kände liksom, ska man fiska i kanten på gräset så måste jag ha en lättare skalle. Annars bara samlar man en massa gräs hela tiden. Dagens 4:e kilosfisk är landad för utmanarteamet, vilket sätter dem i en bekväm position så här strax innan halvlek. Så jävla gott att få den här fisken. 12-10 precis innan lunchrapporten här. Det stärker ju oss och förhoppningsvis stressar de andra lite, så det känns ju extra bra att få den här nu. Hov. Jag är på väg. Jag ska ta det lugnt med den här lilla rackaren. Eller liten och liten. Hela båten håller på. Är det en gädda? Nej. Jo. Det är en gädda. Han ryckte så jävla fint i början. Så nu kommer jag runt med han här. Det var alltså trögt fiske i all ära, men det här var största besvikelsen på flera timmar utan tvekan. Jag var helt säker, med tanke på hur den här skakade, att det var en abborre. Jag var helt säker ända tills han närmade sig. Lugn lille vän. Hej då. Det är lite tungt, men vi ser ju fisk här inne. Det ska gå att knäcka dem och få dem att ta. Vi måste bara komma på hur. Vi har valt att stanna på våran spot vid en håla här. Vi kommer att ligga här fram till lunchrapporten och se vad den säger. Och sen tar vi vidare beslut efter det. Så vi nöter på här fram till dess. Just nu har vi gått över att Råstam, han står och bankar med en jigg, och jag försöker köra så långsamt jag bara kan med ett dropshot. Vi måste prova lite nya metoder nu, för kanske borra är här, det vet vi. Men nu har det varit jäkligt segt länge alltså.
Det är kul att hitta någonting som de vill ha. Och då har ju fördelen alltid om man fiskar 2 man. En kan prova en grej och en annan kan prova en annan. Så därför jag kan tycka att när man fiskar borre ska man ju helst ha någon form av ett dropshot-spö. Den kan man ju köra lite Texas och Carolina med och sen ha ett vanligt jigspö också. Och vill man vara riktigt avancerad så ska man absolut ha ett crankspö också. Och alltså fiska wobblers med. Fiskespö är lite som golfklubbor helt enkelt. Svårt att putta med drivern. Du håller inte med mig. Alltså jag skulle vilja ha ett... Du är vis som en bandyboll. Vis ja, som en bandyboll. Ja, det var sista kastet för det här avsnittet för min del. Linus håller på att gå in. Nu måste vi rapportera. Inget roligt igen idag. Det går inget bra för oss. Vi har tappat 11 det här mot. Men vi ska försöka skärpa till oss i nästa episod. Det här är fan tufft alltså. Uff! Sista kastet. Innan lunchrapport. Vi känner att vi inte är inte alls med i matchen. Nej, känns riktigt dåligt helt enkelt. Exakt. Nej, men vi ligger i några båtar bredvid varandra här. Det är många i området så att fisket ska vara bra så att de är ju här. Nu har vi fick en gädda på slutet men vi fortsätter hamra. Som det var igår så det gäller ju bara att vara på hugget i några minuter så skopar man upp dem. Yes. Så det är det vi hoppas göra. Sista delen här nu. Ja. Men vi kommer ta dem. Nu är det här mitt sista, det är 3, 4, 5, nu har vi hittat dem. Ja, men... Sista kastet, utmätt. Huggen nu då. Bit. Okej. Okej. Abborrsnaskfest. Såg du snaskigt ut? Ja, jag såg dem. Jag vill inte dra upp än. Ja, fram med käket då. Det var det, gott folk. Det här gick ju jävligt bra. Men vi ger inte upp så lätt. Vi är hårdhudade östgötar. Första halvan av finaldagen är färdigfiskad med en klar ledare, utmanarteamet Westin. Giganten ligger en bit bakom men har en stadig vikt på deras 4 fiskar. De andra butikerna har möjlighet att överraska i nästa episod när de förhoppningsvis fyllt sina papper. Så här ser dagens toppfiskar ut för tillfället i Big 3 med Sportfiskegiganten som sticker ut med deras fantastiska abborre på 1610 gram. Den temporära sammanlagda poängställningen vittnar alltså om ett starkt utmanarteam i början av dagen som dock inte kan slappna av eftersom mycket kan hända under andra halvan av dagen. Spelplanen är fortfarande öppen i ett vatten som det här. Ja! Vi leder. Fan vad nice. Vi leder ganska betryggande, men kolla deras toppfisk. Där ser giganten. De ligger på en plats som det passerar riktigt stor fisk där. 16-10. Men vadå, ligger de 2 på 4 fisk? 38-70, kolla här. Oj. Kolla här. Ah, fasen. Det har varit kärvt idag. Nej, det var inte alls roligt. Nej. Det var synd. Vi ligger fanta med 2 år. På 38-70. Störst fisk antagligen. Det var det jävligaste. Då ska vi ta vara på den här situationen här nu. Vi ska ligga här och nöta ut dem som ett klädesplagg. Så är det bara. Det är en läge. Vi ska inte släppa in de andra lagen överhuvudtaget. Ja, det kommer ju... Om jag får säga min mening, jag vet fan vad de håller på men de har ju läget där. Vi trodde de hade öst. Jag tror de har, alltså Jörgen och de börjar ju där. Så de har ju säkert sett en massa fisk på sin sajska. Och så är de väl förmodligen inte alls i stöten fisken. Så... Du vet, upplev en fisk 610, vad fan är de? Alltså vågar du sätta emot mig
1000 spänn. Om du inte säger den jävla båten kommer här inom 1,5 timme. Som ett streck. Så kan det nog vara, ja. Vi är 3 nu. Det är bra. Giganten har bara 4 fisk, som har 16-10 i topp. Danne och Jörgen gör jobbet. Alltså... Jag förstår varför de ligger kvar där. Ja. Grymt fiskar. Ja, otroligt bra. Både giganten och Men det utmanaren. betyder ju att vi är ju på en bra plats. Så jag tycker vi tar tillvara på de här fiskarna vi har sett. Så kör vi här. Det är otroligt. Det är fan fullt nu. Det är fan otroligt att vi ligger 3 på de där fiskarna. Ja. Nej, men vi sa ju det, alltså det är nog... Ja, men det är bra. Då kan vi Skitbra. Bra. Ja, det är ju trögt i alla fall. Kolla giganten. Vad i utmanarna, ja. Utmanarna är överlägsen. Såklart. Sen är giganten. Giganten och shit, de har en på kilo. De har en på 16-10. Fy fan. 16-10 000 sjukt. Sen har Giga har en 240, 420. Där kommer vi. Böjda har 0. Upplever en på 610. Det är giganten. Giganten kommer till med hela skiten. Giganten, de har 4 kilo på 4 fiskar. Det är varav 1,5 kilo, sen en 7 hektar. Ja, de kommer att bjuda ut dem där. Ja, det är fan bra. Bra fiskar, grabbar. De är comebackens mästare. De kommer att vinna hela skiten. De är fan värdiga vinnare. Ja. Det räcker med att fånga. Har du fått den fisken där, då har vi lagt 3. Istället för att kliva av i båten. Såklart. Upplev 610, Ja. så vi är inte sist. Nähä. Vi har böjda under oss på 0. Jaha. Ja, det trodde jag inte. Men du ser ju vad som händer. Utmanarna Jörgen och Danne, superbra jobbat Riktigt naturligtvis, bra, men ja, också helt väntat. Ja. De kan det här. Det här är deras hemmabana, absolut. Men de hade en topp på? De hade en topp på 13,80. Och det simmar i det här området. Så 5 bra fiskar här, sen då kan vi vara med och fightas också. Och vi kan definitivt, om vi får loss ett par fiskar här, vara med och i alla fall i tät-trion. Det kan vi. Det kan vi. Så det satsar vi på nu. Vi kör här. Utmanarna, riktigt bra. Riktigt jävla bra. Nästan 6 kilo, det är hatten av. Helt galet bra fiskat. 13,80 topp. Giganten har också fiskat bra var de nu är, men de har bara 4 fiskar. Giganten ligger ju där. Det gör de. De har fiskat bra här faktiskt. 16,10 i topp, riktigt fin fisk. Giggar har haft det lite svårare. Upplev en. De har det tufft var de än är någonstans. En fisk 610. Sen är det några längst ner som har ännu mer tufft. Sen är det några längst ner som har Abborre 5:ans första nollrapport. Jag har inga kommentarer på det. Efter lunch så ska vi testa allt. Då ska vi knäcka det. Jag är jätteglad över ledningen och hela den biten, men det är ju jättetråkigt att det ska vara så här segt. Det är inte kul att stå i en båt och ha segt fiske. Vi har varit där förut. Det är inte kul alltså. Nej, det är inte kul för någon. Nej, det är ju roligast om alla fiskar bra, såklart. Och att vi fiskar bäst. Men vi kan väl bara hoppas på att det lossnar rejält av eftermiddagen. Att det ändrar sig till det bättre och att det släpper lite. För vi vet ju vilka fantastiska abborrar det går i de här vattnen. Ja. Alltså det vet de andra också. De har rekat här. Vi har ju hört några rapporter. De har fått riktigt fin fisk här inne. Så att det är jättetråkigt att se. Och jag tror att största boven i dramat är det klara vattnet. Det är jätteklart här inne och det har hänt på 2 dagar. 2 dygn har det ändrat sig. Ja. Missa inte finalavsnittet nu i Abborre 5:an. Jag och Jörgen kommer ju fortsätta att klösa oss fram här. Giganten sniffar oss i nacken. Och de andra, jag hoppas att de skärper till sig nu och hittar någonting. För nu, jag tror de är redo. Alltså. Det här duger inte, de måste ta sig i kragen. Ja. Och här inne finns de, så att vi får se vad som händer. Missa inte det. Och
Och glöm inte att följa Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram samt prenumerera på YouTube-kanalen så du inte missar den rafflande finalepisoden i nästa vecka. Vi ses allesammans.